Fantastisk podd, en podcast producerad av fantasy, science fiction och skräckförfattare på svenska i Sverige och Finland. Vi snackar skriva böcker, våndor och vändor i våra och andras världar. Hej och välkomna till Fantastisk podd. Idag är det Fantastiska Finlandsgruppen som är här och jag heter Hannele Mikaela Taivassalo. Mia Frank. Maria Turchaninov. Och vi är bara tre idag för Jenny Wik har fått förhinder. Ja, men vi försöker klara oss utan henne och önskar henne. Vi lever på hoppet. Vi lever på hoppet och önskar henne all lycka och välgång. För idag ska vi tala om hopp, men inte bara om hopp utan om hopp och ondska. Och vart vi kommer så är vi ju inte säkra på att vi kan hamna riktigt på svåra ställen här. Men vi är mycket hoppfulla. Och jag tänkte börja med en så lätt fråga som att behöver, vad är ondska? Nej, inte ännu, men behöver vi hopp, behöver vi ondska när vi skriver? Menar du nu liksom själva skrivprocessen eller det som det blir? jag tänker mer på fiktionen. Behövs hopp, behövs ondska? Är det inte två ingredienser man behöver? Sådär. Har man det så har man allt. Mm. Åtminstone en stor del i alla fall skulle jag säga. Det beror väl lite på hur mycket man vill lägga in i det där med hopp. Jag menar, det finns ju himla sorgliga berättelser också som då verkar sakna rätt mycket hopp. Å andra sidan så tänker jag så här, jag kommer ihåg någon bok, och nu kommer jag förstås inte ihåg författaren, men den börjar med liksom världens elände, det är liksom våldtäkt och av pappan på barnet, flickan, och det liksom finns inte kläder, det finns inte mat, det finns ingenting. Det börjar liksom med skiten, och man inser när det börjar där att det kommer att leda till någonting bättre, vilket det sen också gör. Det vill säga, om du börjar i det värsta, i det mest ondskefulla liv du kan ha, så behöver du kanske ge någon slags idé om att det är på väg mot någonting hoppfullare. Och det kan man ju signalera på väldigt många olika sätt. Antingen just som du säger, Mia, genom att börja där det är riktigt mörkt, eller så, nu råkar det bara i mina tankar för att jag såg filmen baserad på Roald Dahls bok Matilda igår med min nästan femåring, och satt och funderade ett tag att är den mannen för hemsk, för alla vuxna var så förfärligt hemska och jobbiga och oförstående, hon var helt utlämnad. Men där fanns sen, det som fanns som hoppet där var att hon blev ju aldrig knäckt. Hon var alltid stark, och det liksom gjorde ju att man även som en väldigt ung tittare tror jag inte blev för skrämd eller överväldigad av att allt var hemskt, för att hon var hela tiden ändå sin egen identitet. Sen hade sin identitet och var sin egen person och liksom gjorde vad hon ville och klara sig själv och så här. En slags pippi-figur på det sättet. Ja, så att hoppet fanns egentligen då i den där karaktären, yep. Trots att världen runt omkring var hopplös. Ja, ondskefull kanske. Ja, absolut. Till och med. Jag tänker förresten på en annan grej också som just handlar om en sån där lite häftigare läsupplevelse. Barbro Lindgrens De här jättehemligt världshemligt och Baden brinner. Där finns i den första, tror jag det, alltså jättehemligt, så finns det då en situation som handlar om att flickan Barbro i böckerna då mår så skit att hon är deprimerad. Men samtidigt som det där pågår och man fattar liksom att det här är en ganska häftig barndepression, så det där, så finns det ändå i tonen på något vis det där hoppfulla. Skulle jag säga. För att man läser om någonting som man tycker att oj, här ska jag nu vilja rycka in och rädda. Ja. Men det där, det går ju inte, för det kommer ändå att utspela sig. Men jag tycker att just det där med att skildra någonting riktigt jobbigt som depression hos barn och att lyckas få det till någonting hoppfullt, så blir liksom att väga där då hon ska hopp. Och det är kanske är därför som försöker blanda de här nu. Ja, men just att det är vi. Mörkre och ljuset helt enkelt. Man behöver, även om det är mycket mörker så behöver man en strimma ljus. Och även om det är en väldigt ljus bok så behövs en strimma mörker för att det ska finnas någon substans. Mm. Men hur är det då med alltså så riktig ondska? Men nu tänker jag, kommer inte på något bra exempel här, men litteratur
som rör sig, och jag menar fantasy rör sig ibland ju på såna marker där rätt ofta till och med på såna marker där ondskan är hemskt närvarande. I och för sig ibland är ganska liksom så här, beroende på genre också, ibland kan det ju vara så här mycket tudelat så att den här ondskan knappt är ondska för att den är liksom så mycket ondska att man vet att man har liksom så här avgränsat den så tydligt och satt den på ett tryggt ställe så att man nästan inte upplever det som ondska. Men ibland om man rör sig till exempel just i så här skräckmiljöer så finns det liksom så här otroligt mycket ondska. Hur mycket ondska klarar vi av då som läsare eller varför inte författare? Hur mycket ondska liksom, står man ut med genom en hel bok? Jag tänkte på det faktiskt ganska mycket med den roman som jag nu har jobbat med, för att emellan tänker jag alltså, har jag nu tagit i för mycket? Är här för mycket ondska? Och sen behöver jag så att säga bara lyfta blicken lite och läsa tidningen. Eller titta på nyheterna. Eller i mitt fall så läste jag gjorde research på biblioteket i Visby och råkade hamna över en bok som handlar om Muammar Gaddafis, det här kvinnliga livgarde som han hade. Mm. Soldaterna som, kvinnorna som skyddade honom som var med överallt. För de var ju inte alls några soldater eller livgarde, utan det var ju flickor som han hade kidnappat och hade som sina sexslavar. Och den här boken berättar några av deras historier. Och det var ju så hemskt att liksom, min bok kändes ju plötsligt som godnattsagor för småbarn liksom, i jämförelse. Att jag tror att fast vi tar i hur mycket som helst så kommer vi liksom alldeles i närheten av den ondska som finns människor emellan på riktigt. Också. Det går väl alla inte riktigt att skildra. Jag tror att det blir svårt att gestalta just verkligheten oberoende av vilken sorts genre man skriver i. Så tror jag det blir svårt att gestalta verkligheten så att den skulle faktiskt vara just så jävlig som den är när den är som jävligast. Mm. Däremot skulle jag väl säga att när det gäller ondska så blir den kanske inte ens... Den blir inte riktigt intressant heller om den är bara svart. Exakt. Att det finns, men jag tror att det blir svårt att skildra det. Och om man gör det så kanske den blir ganska platt. Det vill säga att den blir bara ondskefull. Och det man ju ofta söker efter är någon slags idé och motivering till varför den gör som den gör. Men jag tror att det kanske är lite där som, eller jag upplever att litteraturen skiljer sig från verkligheten, för jag tror att det finns liksom lite ondska. Men vi kan liksom inte ens skildra den och vi kan inte ta den till oss i litterär form, utan vi behöver den där lite strimma ljus. Ja, alltså jag tror ju nog att det är möjligt att skildra den på något sätt, men den stora skillnaden är ju där. Att världen, om du då bestämmer dig för att avsluta den eller avsluta dig själv, så är ju världen ändå där och fortsätter med sin ondska. Det, det finns inget slut och det finns ingen lösning. Medan ett verk ändå avslutas. Trots att det där verket skulle vara skrivet på ett sätt som är liksom hopplöst från början till slut med enbart ondska, så finns åtminstone det där slutet. Det finns den där sekunden när du har kommit till sista sidan och kan slå ihop pärmarna och sätta undan den där boken och glömma den och gå din väg från den. Men den här världen vi lever i, så visst finns det metoder att försöka komma undan och försöka glömma den, men den fortsätter ändå, den har inget slut, och det är väl kanske liksom den stora skillnaden, den stora ondskan, att ondskan bara fortsätter. Ja, men man kanske skulle köra på någon sån här evighetsprojekt då i litterär form. Mm. Att det får nog hålla på tills man själv dör i så fall. Ja, det kommer en ny bok hela tiden. Ja. Alltid bara värre och värre. Ja. Det är helt utan hopp. Ja. Det här blir jätteroligt. Det låter jättetungt. Jag är nog kanske mer för den här hoppsidan. Vilket egentligen, alltså jag kan ju ibland bli förvånad över att jag skriver ganska mörka böcker när jag själv upplever att jag tycker om jättemörka böcker. Och är nog mera för det där med hopp, men det kanske har att göra med att jag alltid vet att
att det nog blir bra till sist då, som jag skriver. Men om jag läser ja. Det också vet jag inte att det blir faktiskt bra. Eller... Ja, det är just det där. Mm. Det att jag behöver veta att det finns ett hopp på något sätt. Ja. Och sen när jag satt och funderade på våra teman för idag så tänkte jag att hela skrivprocessen är ju ett enormt uttryck för hopp. Och för trösta, det är alltså att hoppa att det faktiskt blir färdigt något, ja. Att det blir till något. Ett hopp om att bli förstådd, ja. Om att lyckas kommunicera. Du är så himla positiv, ja. Maria. Ja. Det är också jätteondskefullt i vissa lägen. Nej, jag är skrivprocessen. Så strålig. Tidvis är det ju helt hemskt. Jo, men det att man fortsätter med det, trots att det är hemskt, är ju en uttryck för det där hoppet. Eller hur? Annars ska man ju bara sluta. Ja, eller så tycker man om att plåga sig själv. Det är också så att kanske både och. Man plågar sig i all ondska, men man har ändå ett hopp om att det ska komma någonting ut av det. Eller har man det? Kanske det inte finns något hopp. Man bara skriver för att man måste skriva. Och det är liksom det slutliga, alltså det där att man ska nå fram till någon. Inte ens det är säkert. Man vet bara att det man får är att ge och ge bort. Man skriver på pur djävulsk. Jag är nog lite soligare nu här i mitt sinnelag än vad ni är. Alltså, jag menar, man vet ju inte säkert, men hoppet är ju aldrig säkert. Nej. Så det där. Och man, jag menar, det tycker ju också att det är en slags uttryck för hopp om att litteraturen betyder någonting. Att, ja. Att litteraturen, att böcker och böcker kommer att finnas kvar. Precis. Men det är en slags hoppets industri där. Det här blir enormt. Ja. Framförallt industri. Nå, ja, det är lite äckligt ordval. Hoppets. Men alltså hoppet, alltså, för vem tänker vi nu att hoppet, alltså det finns ju hopp på olika sätt, alltså hopp för karaktären, att det ska finnas stråk av hopp i karaktären eller för karaktären. Hopp för den där för världen, och då både liksom så här, litteratur som hopp i den här världen som vi lever i, men också att det finns ett hopp för den där världen man skapar, alltså, eller sen hopp för läsaren och för författaren som skriver. Det, vad är det viktiga när vi tänker på hopp här? Är det liksom hopp för oss som står utanför det där verket? Det går ju inte att särskilja. Nej, det går det ju. Vare sig när man skriver det eller när man läser det, det går ju inte att dra. En tydlig gräns. Man kan kanske tänka sig att det kan finnas en karaktär helt utan hopp i böckerna, men att det fortfarande ändå finns hopp hos läsaren, hopp om att det ska gå bra, hopp för den här världen. Hopp i omständigheterna där i världen, ja. Men inte det finns i själva karaktären. Så liksom just det där ljuset finns någonstans. Ja. Man tänker på vad heter det? På barnen Baudelaire, som ju på något sätt så, böckerna om barnen Baudelaire, där allt liksom som ondskefullt som kan hända händer dem, alltså alla dör, och det går mot ett säkert slut, men ändå liksom så att det fortsätter i bok efter bok. Det måste ju finnas någon sorts hopp i den läsaren som fortsätter att följa det om att det ska någon gång gå mot det bättre eller sluta. Är den inte slut, den serien? Ja, den är slut. Den är slut, okej. Okay. Så det var inte ett evighetsprojekt? Nej, det var inte ett evighet. Så det finns fortfarande kvar så att du kan gå hem och påbörja det. Mia ser helt slut. Jag blir jätteivrig. Hoppfull. Ja, hoppfull, ja. Så ett destruktivt projekt, ett ondskefullt projekt. Men det där, hur gestaltar man egentligen ondskan då, för att den inte ska bara vara platt och inte bara vara ondskefull? Ja, det där försökte jag fundera på också. Det är ju jättesvårt. Alla exempel som jag tänkte på så som på något sätt var intressant gestaltade, så får mig att ställa den där frågan, att handlar det här om ondska egentligen? Att är det här då en ondskefull person, eftersom det som inte platt ju också har någonting annat ofta, alltså
att man kan... En tragisk barndom. Liksom. Ja, en tragisk barndom. Eller man kan förstå, man ser sig själv, man kan identifiera sig med det ondskefulla. Men vad kan det bero på? Ja, eller vänta nu, kanske jag borde ta tillbaka det där. Maria, känner du igen dig i de ondskefulla personerna? Ja, så, men det är väl det som det handlar om, för att det inte ska bli plats så måste finnas förståelse av något slag när man alltså, tänker på skapande processen, inte så mycket på att... Ja. Ens att ta in, utan... Men jag tycker det är en viktig poäng som Kajala säger här, att det där om man plötsligt börjar känna igen sig, hur ondskefullt är det då sen? Mm. Ja, visst. Inkänsel. Det vill säga, vad menar vi egentligen med ondska? Ja, vad är ondska? Men om vi ännu lämnar det där, vad är ondska här till de sista 2 sekunderna när vi avhandlade, så har ni, när ni har skrivit karaktärer. Tänkte om vi nu funderar på de personer som befolkar våra verk, har ni skrivit personer som då på något sätt kan liksom kallas ondskefulla? Jag tycker nog det, men på ett sätt kan jag ibland tycka att fantasy var lättare förr. Jag tycker förr kunde man få vara mer stereotyp, alltså någonting. Sauron är ond för att Sauron är ond. Ja. Man behöver inte fundera på hans motiveringar och liksom hans barndom. Nej, det är för att Sauron är ondskan. Sauron är inte ens en person, utan Sauron är ondskan. Men idag kan man inte riktigt göra så mer. Det krävs på något sätt mer av fantasy. Så där måste man ha lite mer nyanserade och ombottnade karaktärer, tror jag. Så att, jo, nu har jag till exempel som jag nu, kanske allra ondaste person jag har skriver jag på nu. Men att samtidigt så, jo, försöker jag förstå honom och varför han är sån och varför han agerar och blir frågan naturligtvis inte han sån. Men nu tycker jag ändå att han, jo, han är basta. Och det är också en han? Mm. Ja. Jag har också han. Du har också en han? Ja. Oh. Mm. Fast jag också nog skriver om honor. Ja. som inte har varit så jättekul. Trevliga. Men du tycker inte att de är onda alls? Jo, men det var ju det där man känner igen sig. Okej, okay, ja. Men det där, jag sitter och funderar på den som jag då håller på att skriva på nu efter trilogin. Som då är väldigt ondskefull. Men samtidigt så tycker jag att poängen för mig med den personen så har handlar väldigt mycket om att det där... fundera på hur den har blivit det, vilket gör att det finns en massa idéer. De är nu inte ännu direkt huggna i runsten, så jag vet inte allt ännu, men det där... jag tycker det känns jätteviktigt att fundera på varför och hur man har blivit ondskefull. Åtminstone för just den karaktär som jag nu tänker på. Då blir det ju intressantare. Men det blir intressantare för mig också. Jag menar, det är ju i och för sig lätt och fint också med en Sauron som är liksom ond för att det är ond. Ja. Men det där, jag tror att jag behöver veta, åtminstone med det jag skriver, det kan ju hända att man, även om man har en väldigt genomgående ondskefull person som man inte sen skriver ut i de förmildrande omständigheterna kring, så behöver ju jag på något vis veta hur den har kommit ifrån. Att ha varit en liten bebis, om den då den var ondskefull. Yeah. Det vill säga, vad gör en ondskefull bebis? och vuxit upp och blivit... En ondskefull bebis får väl saker att hända. Ja, det skulle vara jättemysigt. Det finns ju en och annan sån där. Ja. Nej, men jag försökte tänka också på det här med ondska, en ond karaktär. Och det närmast jag... kommer väl säkert just den här vampyrjaget i Sulte, som jag inte alls upplever som ondskefull. Hon är bara hungrig. Hon är bara hungrig, ja, precis. Och saker hon gör så gör hon för att hon måste göra det. Och jag kan på något sätt både identifiera mig och vad heter det, ha full förståelse för det hon gör. Och upplever det helt enkelt inte som ondska egentligen, utan mera som någonting som jag tror att du den var inne på här, snarare som en deprimerad varelse än en ondskefull varelse faktiskt, fast hon ju kanske råkar slakta en och annan
där. Och hon, inte så deprimerad när hon gör det. Så hon ska ha liksom diverse, kanske lite destruktiva känslor som depression eller någonting annat som driver den. Ja, jag är så långt. Ja, nog kanske Sauron var deprimerad. Sauron var deppad, så var det nog. Stackars Sauron. Vi måste stå Sauron. Så man behöver gå i terapi. Ja. Men vem vill vara terapeut? Ingen. Nu hade jag en tanke som får precis. Det var Sauron som tog den. Det var Sauron som tog den. Vad deprimerande. Det är nu som vi ska ta om vad är ondska. Eller ska vi ännu beskjuta ännu på det? Ämnen lite. Ja, om vi har ett svar på det. Nej, det har vi säkert inte. No, hur ljus tycker ni att man kan skriva då? Hur mycket hopp och glädje? Alltså egentligen så ska jag åtminstone för egen del säga att nu det är ju jättemycket lättare att skriva om det svarta än om det ljusa. Mm. Jag vet inte ens om jag direkt skulle våga mig på att försöka någonting sånt. Det är någonting som jag faktiskt har tänkt på ibland, att det där, att jag nästan blev lite irriterad på mig själv och tyckte att det här är ett lätt litterärt grepp, alltså att hela tiden göra det svårare för huvudpersonen eller personerna att ta en, liksom den lätta vägen ut. För att men att hela tiden göra det bättre och bättre för huvudpersonen. Det går, den liksom vinner pengar. Precis, sen blir det till sist komik av det hela. Ja, men komik är ju jättesvårt. Ja, det är jättesvårt. Ja, det är just det jag menar. Att egentligen känns det ibland som att det här är bara lätt liksom, att hela tiden skruva och tumskruvarna. Men å andra sidan så där tror jag att man hamnar i lite också att vad är drivkraften för att skriva eller läsa? Att det är på något sätt nog också liksom, just det som är hoppfullt, det som är bra, så är någonting som är enkelt att klara av och som vi kanske inte måste möta till exempel då i litteratur eller som vi kanske inte behöver skriva om och utforska på samma sätt som det där svåra. Att det är därför just som man säger sådär slentrianmässigt att det behövs konflikter för att det ska vara intressant. Men någonting ligger ju kanske i det. Men jag tror att det är sunt att man vill motarbeta det, att man har lust att... Men det är ju det också att om någon har allt, varför tusan skulle den röra på sig då och fara ut på något äventyr? Mm. Det är ju helt meningslöst. Jag menar, då kan man ju lika bra lägga hemma och det är klart, chips. Det blir ingen dramatik i det. Ja. Jag har börjat tala liksom för mig själv mest, men också med andra. om att för mig handlar det jättemycket om liksom att det måste finnas ett hjärta i historien. Det var en fånig ögonöppnare, men jag minns att vi såg på filmen Superbad. Och så vet jag inte om vi såg det med commentary track eller om vi läste om det eller någonting sånt här. Där de som skrev den berättade att de egentligen hade inget så att säga hjärta. Det fick de som feedback när de presenterade ett manus eller diskuterade eller hur det nu var. Men det där att det liksom bara var så där ganska otrevliga karaktärer och det hände lite random saker. Att det är liksom någon som tyckte att det behövs ett hjärta. Och sen lade de till det och gjorde det lite till en buddy. Mm. Och jag tycker liksom, det var någonting som jag tyckte märktes jättetydligt, att det där var hemskt påklistrat. Ja, det där. Ett påklistrat hjärta. Ja, och det funkar inte. Och det är nog väldigt viktigt att det där hjärtat liksom verkligen är där djupt inne i kroppen. Det får vara väldigt djupt inne, man behöver liksom inte ana mycket av det, men det ska finnas där och slå också när det är mörkt eller cyniskt. Jag tyckte det var ganska... Nu är jag lite besatt av den Netflix-serien BoJack Horseman. Yeah. som är väldigt cynisk på många sätt, men som jag tycker funkar just därför att där finns också hela tiden ett hjärta. Han till och med sagt skaparen någonstans att han gillar serier som till exempel It's Always Sunny in Philadelphia, som är bara en serie om skitstövlar. Men han kan inte själv skriva så för att förr eller senare så liksom, han får det där hjärta med i alla fall. För mig är det sånt som tilltalar mig liksom mest. Att det får nog finnas mycket mörker, men det ska finnas det varma hjärtat där under. Mm. På något vis då så att man känner att den som har skrivit det här också bryr sig om alla som finns där. Ja, jag tror det. Men också... Oj, det blir så
men på ett djupare plan också bryr sig om, jag vet, mänskligheten och också om dig som ja. Läser eller tar emot. Ja, det som... att det finns ett hopp, alltså ja. Ett hopp och en tilltro till människan. Jag började fundera lite på sånt som att ibland händer det ju kanske mer faktiskt med tv eller film än med böcker. Att man känner sådär när man tittar eller då läser kanske någonting, att man känner en ganska stark sån här pinsamhetsgrad. Det vill säga att jag känner att jag tycker att den typen gör någonting jättekonstigt och så blir jag generad av dens vägnar då. Yeah. Och där tycker jag att det är någonting som går lite snett. För jag upplever det som det där, hur ska jag säga nu, som väldigt ondskefullt gentemot mig. För jag tycker inte om att sitta och bli pinsam med hur någon gör när jag tycker just att den borde göra ja, så. Men det där är också intressant, att hur kan vi som författare vara ondskefulla gentemot den som läser? Till exempel genom att strypa hoppet, genom att inte ge något hopp överhuvudtaget. Eller genom att döda våra favoritkaraktärer. Eller precis, döda favoritkaraktärerna. Någon investerar, eller en läsare investerar, eller då, om det gäller tv eller film, en åskådare investerar massor med emotionalitet i en karaktär. Och sen helt plötsligt så tas den bort utan att det finns... någonting, någon förklaring eller någon talar vi om George? det kan hända. Alltså, jag försökte undvika att ta... Jag ville bara veta vad vi talar om. Upp just det. Men jag tycker nästan att det är ännu värre om författaren eller vad ska jag säga, manuskribenten i tv-serien eller vem som helst inte tar vår upplevelse på allvar. Alltså om man sen på slutet sådär, ni vet, något typ alltså banalt, men det var bara en dröm. Alltså här... Sådär slentrianmässigt. Ja, eller liksom början. Alltså det funkar bara en gång. Det funkar bara i Alice underlag. Jo. Och sen får alla andra. Men därför att där är det också på något sätt ändå en del av historien. Alltså det hör till. Men eller menar inte bara just, det var bara en dröm. Men andra sätt där du ger ett visst löfte som du inte fullföljer. Mm. Där jag sitter med en förväntning. Alltså inte det att jag blir överraskad eller sånt. Men att liksom, jag sitter med en förväntning på vad det är jag hålla på att läsa eller se. Och sen kommer det helt på skam. Så det faktiskt var något helt... Det är författaronskan. Jag tycker det fanns en serie som gick på... Jag säger 90-talet och sen låtsas jag att det var så. Som hette Cold Feet. Ja. Som började som en komedi. Och var jätterolig. Och sen på slutet blev det plötsligt jättemörk. Och ja. Folk dog och hade sig. Och blev olyckliga. Och där liksom upplevde jag att man hade lite... Men du bytt manusförfattare. Jo, men man hade lovat mig som tittare en sak och levererat sen någonting annat. Det är lite ondskefullt. Det är ondskefullt, men också mycket intressant och lite roligt tycker jag. Men då tycker jag, nu ska jag göra något ondskefullt med dig, Mikaela. Ja. Du ville avsluta med att säga vad är ondska. Nu kan du få göra det. Vad är ondska? Ja, ondska är ju Sauron. Två sekunder och så löste jag det. Det är ondskan. Och vi håller där med det. Ja. Du har lyssnat på Fantastisk podd. Om du trivdes i vårt fantastiska poddsällskap och vill ha mer, så hittar du äldre poddar och information om oss som deltar på vår hemsida under fantastiskpodd.se och på vår Facebook-sida Fantastisk podd. Har du frågor eller förslag på vad du tycker att vi ska tala om, hör gärna av dig antingen på Facebook eller via kommentarer på hemsidan. Vi hörs!